Hej och välkomna till Aktiespararna och Aktiedagen i Lund den 31 januari. Jag heter Gunnar Wrede och är den som kommer att hålla en frågestund efter följande presentation. Och den är med inte mindre än Hans Arvidsson och Eurocin Vaccines. Jag ska också säga att det går bra att ställa frågor direkt till presentatören på YouTube eller via SMS. Och jag kommer att efter bästa förmåga vidareförmedla dessa frågor. Då ska vi se. Hans, är du med oss? Jag är med. Trevligt. Då lämnar jag ordet till dig. Tack så mycket. Och hej allihopa. Välkomna till Eurocin Vaccines presentationen här idag på Aktiedagen. Jag kommer att berätta om Eurocin Vaccines som företag. Ett utvecklingsbolag inom vaccinbranschen. Där vi bygger upp en portfölj av utvecklingsprojekt, utveckling av vacciner. Den kandidat som vi har längst fram i pipelinen, det är en vaccinkandidat med ett förebyggande vaccin mot klamydiainfektion, en av de allra största sexuellt överförbara infektionerna. Och längre fram så kommer jag också att gå in på vad vi kan förvänta oss av det här året och framåt. Eurocin Vaccines har varit aktiva inom vaccinutveckling under många års tid. Och det är den erfarenheten och den historien som vi bygger vidare på nu när vi bygger upp en vaccinportfölj av utvecklingsprojekt. Vi började med utveckling av nasala vacciner för ganska många år sedan och tog de vaccinerna fram till kliniska tester och ganska stora kliniska studier med den främsta produkten som då var ett nasalt influensavaccin. Och det är den här historien som vi bygger på, en gedigen erfarenhet och bakgrund inom vaccinutveckling. Där vi brukar säga att den som inte känner sin historia är inte lämpad att skapa framtiden. Och där har vi faktiskt en väldigt bra bakgrund. Där Eurocin Vaccines byggdes upp med grundforskning som kom ifrån Uppsala universitet. Och där vi efter att konstaterat att de nasala vaccinkandidaterna som vi arbetade med inte höll måttet, valde ut ett antal kandidater av vacciner som vi istället kan utveckla vidare som injicerade vacciner. Vi har byggt upp en styrelse, en ledning och har idag ett utvecklingsbolag som har all den infrastruktur i sitt nätverk som behövs för att utveckla vaccin. Inte minst ledningen som sagt, men styrelsen har också en mycket framträdande roll i vårt bolag. Där vi är ett litet bolag, så vi har väldigt mycket nytta av den gedigna styrelse som vi har. Och där kan vi visa ett litet filmklipp som beskriver våra styrelseledamöter. Let me introduce you to the board of Eurocin Vaccines. With a charismatic personality and a well-recognized face within the vaccine industry, he seems to be engaged in all aspects of it. Now facilitating organizations to wise decisions. With Swiss precision, he leads the way of the board, when not to be found on a golf course. This distinguished gentleman has spent his entire career in life science, at first as a business developer within Big Pharma. Later, he imparted his experience with a multitude of startups. Parallel to this, for many years, participating in the development of the Swedish Shareholders Association.
our singing and earthy member origins from an entrepreneurial family. Today, he manages portfolios of investments and engages as a non-executive director. This while managing a large industry group and participating in the local hunting community. He's also one of the early investors of Eurosyn Vaccines. He was born at the very heart of the European vaccine industry, the scenic hills of Siena. But his engagement for better vaccines reaches globally. As a multi-talented person, he masters academic as well as entrepreneurial and advisory roles of this field. Preferably, he charges his batteries on a swift horseback ride round his farmhouse. Dr. Pierre Morgan. Dr. Hans Alvinsson. Professor Emanuele. Jan Sandström. Per Tureson. We are the board of Eurosyn Vaccines. Visst är det där ett gäng som ni förstår är intressant att jobba med. De ger mig verkligen sparring i det arbete vi har med vaccinutveckling. Och idag tänkte jag plocka ut den vaccinkandidat som är längst fram i utveckling och beskriva var vi står någonstans idag. Det är kandidaten för ett förebyggande klamydiavaccin. Klamydia som är en av de vanligaste sexuellt överförbara sjukdomarna. Och en bakgrund som jag gärna delar med er är hur den här kandidaten uppfanns från början. Och där har vi våra innovativa professorer i Örebro som vi också har en liten filmsnutt för att visa. It all started here at Örebro University 17 years ago. And I came here because part of the national reference functions, sexually transmitted infections, had been established here. We are asking the right question. We have experience and we have good people working with us. Well, I think it's in terms of science, we have a completely different background. I am the biochemist. I am the doctor. There are only vaccines against 25-30 human diseases available, and perhaps half of them are really good. So this is a huge potential for preventive healthcare that is not utilized. If I can contribute something in that area, it would make me very satisfied. Chlamydia should not be neglected. It's one of the most common sexually transmitted infections in the world, and definitely in our part of the world. It can cause problems like infertility and also increase the risk of attracting other sexually transmitted infections. When we started to look at the theory behind this vaccine candidate, we realized fairly soon that there are a couple of surface molecules, loops, that is of the bacteria that is exposed for the immune system that are important. And that's as far as I got. And I said that we need to express this somehow. Can you do that, Åke? Yes, and I started looking at those different loops and see which ones seemed to be fairly easy to produce. I mean, you need to know what you're doing and you need to have the experience. I think at the drawing board, I was coming to a conclusion that we needed what pieces were needed to get as much of these putative antigenic loops as possible. And then, of course, they were not stuck together. They were not in one sequence. They were from different parts of the protein. You had to link them together in some way. And you had to link them in a way that they didn't cancel out each other's function. So it was a little bit of engineering to get that right. So that's how it started in those days. Där har vi också två innovatörer, professorer i Örebro
som är fantastiskt stimulerande att arbeta med för oss i Eurasian Vaccines. Så att vi har både en innovativ kontakt inom klamydia-vaccinprojektet och vi har styrelsen att vi bollar våra idéer med. Och dessutom så har vi ett starkt nätverk av samarbetspartner som utför de faktiska utvecklingsaktiviteterna med oss. Men först, vad är egentligen klamydia? Som jag nämnde förut, det är en sexuellt överförd bakteriell sjukdom. Och den har ungefär 130 miljoner fall globalt varje år. Det vill säga det är en oerhört stor omfattning på de här infektionerna. Och det finns inget förebyggande vaccin idag. Och det har World Health Organization pekat på. Att här saknas ett vaccin, ett förebyggande vaccin. Det skulle behövas. Så att vi har World Health Organization bakom oss när vi påstår att här finns ett behov som behöver fyllas. Nämligen att förebygga sexuell klamydia. En väldigt utmanande egenskap av sexuellt överförd klamydiainfektion är att den visar sällan några symptom, speciellt tidigt i infektionen. Och det innebär att den kan ligga och gro, den här infektionen, och på så sätt skapa sina komplikationer utan att den som bär på sjukdomen vet om det. Detta är framförallt uttalat hos kvinnor där de allra tråkigaste komplikationerna förekommer. Det kan till och med leda till infertilitet. Det kan leda till utomkvedshavandeskap eller för tidig födsel. Komplikationer som jag är övertygad om att alla kvinnor vill undvika. Och att de komplikationerna då kan orsakas av en asymptomatisk infektion. Det är besvärande och en sån infektion ska vi försöka att förebygga. Det tänker Eurasian Vaccines försöka göra. Inte nog med de här komplikationerna utan det finns också ökad mottaglighet för andra sexuellt överförbara sjukdomar för den som bär på klamydia-infektion. Jag nämnde att det är 130 miljoner fall globalt varje år. Och en marknadsanalys som vi har låtit göra antyder att det finns en försäljningspotential för ett framgångsrikt klamydia-vaccin som ligger i nivå på HPV-vaccinerna som redan är på marknaden, till exempel Gardasil och Cervarix. De två produkterna sålde tillsammans för 4,2 miljarder US-dollar 2020. Och prognosen som vi har tagit fram pekar på en försäljning 2026 på 6,9 miljarder US-dollar. Vi talar alltså om en mycket omfattande marknad, ett stort medicinskt behov och svåra komplikationer om vi inte förebygger den här infektionen. Vi brukar säga att Eurasian Vaccines överbryggar gapet mellan innovation och marknad inom vaccinindustrin. Och jag skulle vilja beskriva lite grann hur vi kommer in i utvecklingen av vaccinkandidater. Och innovationen, det är i början där innovativa forskare tar fram en kandidat som visar lovande resultat. Som ni ser kommer innovationen allra först i kedjan. Men för att vi ska bli intresserade av en sån uppfinning så måste vi ha konkreta data som ger stöd för att detta kan vara
en intressant vaccinkandidat. I det läget försöker vi hitta innovatörerna, diskutera en utvecklingsplan med dem och gå in i en avtalsrelation. För att då komma in i de faser av utvecklingen som vi betraktar som att överbrygga gapet mellan innovation och marknad, nämligen prekliniska studier och de tidiga kliniska studierna. Det är där, i det här området, som Eurosyn Vaccines arbetar mest intensivt. För att sedan, när vi bygger upp data, både prekliniska data och kliniska data under den här perioden, så attraherar vi med de data de större vaccinbolag som kan genomföra den stora, kostsamma, tidskrävande fas 3-studierna och kommersialisera produkten. På det viset bygger vi en dokumentation för en vaccinkandidat där vi alltså överbryggar gapet mellan innovation och marknad. Det här innebär också att det är utlicensiering baserat på de första faserna av kliniska studier som är vår exit. Vår exit är inte kommersialisering av produkten, utan det är att skriva ett licensavtal när vi har kliniska data. Och det är då de första betalningarna från licenstagare vanligtvis kommer. Vad är det som är aktuellt i projektet just nu? Jo, vi arbetar intensivt med att utveckla en industriellt skalbar tillverkningsprocess för det aktiva proteinet i vaccinkandidaten. Och baserat på det proteinet tillverkat enligt den här tillverkningsprocessen, så ämnar vi tillverka de här studieprodukterna enligt Good Manufacturing Practice första halvan av nästa år. Så att den här utvecklingen av tillverkningsprocessen kommer att pågå intensivt under detta året. Och tillverkningen av studieprodukter kommer att ske ungefär om ett år. Parallellt med det utformar vi och förbereder den kliniska fas 1-studien som kommer att starta första halvåret 2023. Klamydia-vaccinet upptar mycket av vår tid just nu. Men det är inte bara klamydia-vaccinet som vi arbetar med. En väldigt stor del av min egen tid går till affärsutveckling. Och det omfattar framförallt två delar. Dels träffar jag de stora vaccinbolagen, förbereder dem för vad som komma skall, nämligen ett lovande klamydiavaccin. Och dels träffar jag många innovatörer och små vaccinbolag för att utöka vår portfölj av lovande vaccinkandidater som vi sen kan utveckla fram tills de är attraktiva att licensiera ut till större vaccinbolag. Det handlar om att identifiera, utvärdera och förhandla om villkoren för en sån avtalsrelation. Och bland de här aktiviteterna så är det framförallt de två senare stegen, utvärdering och förhandling, som är mest aktiva för oss just nu. Och naturligtvis håller vi på med alla andra aktiviteter, till exempel beskriva för aktieägarna som jag gör nu. Det börjar närma sig också optionsinlösen som kommer att äga rum i andra halvan av mars. Och då kommer utestående teckningsoptioner, TO4, som handlas på Spotlight, att kunna lösas in till
en inlösenskurs på 70% av den genomsnittliga kursen för aktien under första halvan av mars. Så där är ni välkomna att delta, och har ni inga optioner så finns de att köpa på Spotlight som sagt. Som sagt, Eurasian Vaccines är ett vaccinbolag med många möjligheter. Och som ni ser har vi många saker på gång. Så jag inbjuder er att följa oss och gärna överväga att delta i optionsinlösen i mars. Och nu tar jag gärna emot frågor ifrån er som lyssnar. Ja, det ska du få. Tack så mycket för din presentation. Jag vill börja med att fråga. Jag hörde i en film där att det sades att ja, hur många vaccin finns det i världen? 35 vaccin fungerande totalt, om jag hörde rätt. Och så många sjukdomar det finns. Då drar jag slutsatsen att utveckla ett vaccin måste vara en väldigt svår sak. Det är ett ordentligt åtagande, och det är precis därför vi som ett litet bolag fokuserar på bara den delen där vi bygger mest värde. Där vi uttrycker oss att överbrygga gapet, nämligen vi fångar upp innovationerna tidigt, förädlar dem på ett sätt som gör att innovationen blir väldigt mycket mer värd. Och på det sättet kan ingå ett attraktivt partnerskap med ett större vaccinbolag efter att vi har förädlat produktkandidaten. Ja. Så ja, du har alldeles rätt. Vacciner, det är ingenting som man kan fuska med. Det tar en ordentlig insats. Men den helt dominerande insatsen i vaccinutvecklingen, den utgörs av det stora fas 3-programmet som vår avsikt är att genomföra i samarbete med ett större bolag. Mm. Och ett pågående projekt då med klamydiavaccinet, har jag förstått det hela rätt om ni avser att komma i klinisk fas under sista kvartalet i år med det? Vi meddelade att vi kommer att planera in starten av den kliniska studien under första halvåret 2023. All right. Så att det är det som gäller. Mm. Och hur lång tid tar en sån fas 1 med ett vaccin då? Eftersom den första studien räknar vi med kunna utvärdera enbart på immunologiska parametrar. Alltså hur mycket antikroppar och T-celler som genereras efter vaccineringen. Så kommer den att kunna genomföras ganska snabbt. Och det är dessutom relativt få deltagare i en sån studie. Så rekryteringen av deltagarna kommer inte att vara speciellt tidsbestämmande. Inte minst därför att vi också pratar om ett förebyggande vaccin. Det vill säga de försökspersonerna som kommer att ingå i studien behöver inte ha någon sjukdom eller ska inte ha någon sjukdom. Utan vi är ute efter ett förebyggande vaccin. Och vi vill se hur vaccinkandidaten fungerar på friska frivilliga. Det gör också att det blir snabbare att rekrytera deltagarna i studien. Ja. Marknaden är ju stor, säger du. Om du har exakt rätt. Om du har rätt, nästan 7 miljarder dollar då. 2026. Har ni konkurrenter om det här klamydiavaccinet? Det finns faktiskt bara en konkurrent i klinisk fas ännu. Och det är SSI i Danmark. Och det gör att vi ser att konkurrenssituationen kan förmodligen vara relativt hanterbar även för oss som litet bolag. SSI är ju inte något jättestort bolag heller. Det är ju Statens Seruminstitut i Danmark. Och som sagt, det är de enda som vi känner till som har en kandidat som har gett lovande resultat i kliniken idag. Och där ska vi vara om drygt ett år. Mm.
Ni håller på att titta på andra indikationer då än klamydia också, vad jag förstår. Om man tittar på er hemsida så läser man det spännande ordet covid. Kan du berätta någonting om det? Det är ett projekt som där vi bidrar med vårt vaccinadjuvans Endosin. Och det ska inte jämföras på något sätt med klamydia vaccinkandidaten. Det vill säga, vi investerar hårt i vaccinutveckling för klamydia vaccinkandidaten. När det gäller covid-vaccinkandidaten så tillhandahåller vi vår vaccinteknologi till den aktör som vill testa det. Två helt olika typer av projekt. Vaccinkandidaten mot klamydia har vi en mycket bra intjänande potential om det skulle lyckas. Att förse ett covid-vaccin, en vaccinkandidat med adjuvans är en betydligt mer begränsad potential. Men vi har också fått en tittarfråga kring precis det här. Ordagrant lyder frågan, kommer bolaget tjäna pengar på försäljning av medlet ihop med något vaccin? Finns det någon adjuvans ihop med ett proteinbaserat covid-19-vaccin? Det här samarbetet där Endosin utvärderas kan bli ett sånt, ja. Men igen, det är att sälja ett adjuvans utan att delta aktivt i det utvecklingsprojektet är en begränsad affär. Vår affär kommer att vara enormt mycket mer intressant när det gäller klamydiavaccinkandidat. All right. För den som inte kan er bransch så där jätteväl, adjuvans, kan du förklara det? Vad pratar vi om egentligen? Adjuvans är en tillsats till ett vaccin som förstärker vaccinets funktion om det behövs. All right. Det finns många vacciner att välja på, så att vi har ett att erbjuda där. Mm. Och det kanske är en, vad ska man säga, snabbare och, ursäkta uttrycket, enklare resa att få fram det jämfört med ett eget fullskaligt vaccin, men med mindre marknad. Uppfattar jag det hela rätt då? Oerhört mycket mindre intjäningsförmåga. Mm. All right. Du har sagt att det kommer en teknisk option som ut på marknaden, TO4, som den heter. Hur mycket pengar får ni in av den om den fulltecknas? Ja, det beror på hur kursen står i början av mars. Och vi kan bo på lite grann hur kursen står, som sagt. Någonstans i närheten av 10 miljoner efter kostnaden. Mm. Hoppas vi på. Hur mycket pengar bränner ni? Hur mycket kommer det nya bränner absolut, vi bränner absolut inga pengar. Vi investerar dem i vaccinutveckling. Ursäkta uttrycket. Jag är kvar i dotcom-eran där man sa burn rate. Det kanske de gjorde. Vi gör det absolut inte. Vi utvecklar vacciner och de investeringarna hoppas jag kunna ge avkastning framöver. Vår kostnadsnivå på tomgång ligger under 10 miljoner per år. Och så därutöver så bygger vi på aktiviteterna för de konkreta vaccinprojekten. Där vi kan bygga på väldigt olika kostnadskostym beroende på vilken fas projekten ligger i. Så att vår strategi bygger på att vi är en liten kärnorganisation som inte kostar speciellt mycket. Och sen bygger vi på projektaktiviteterna utöver det. Så att kärnan i Eurasian Vaccines ligger på kanske 8 miljoner eller någonting sånt. Och stundtals kan vi säkert behöva gå upp i det dubbla när projekten är intensiva. All right. Men det gör att vi håller kostnaderna väldigt tajt på det viset. Ja. Då har vi förbrukat vår tid. Jag tackar så mycket för din presentation. Det är jag som ska tacka. Hej så länge. Hej, hej. Hej, tack.